Hallå, hallå där ute. Whiskey lovers och Isla lovers. Mm. Och rökälskare. Mm. Här är ett rökigt och Glasgow-älskare. Ja, ja, det kan man säga också. Glasgow. Ja. Vi ska prova två stycken Cooper Choice. Yes. Som båda är från Isla. En Kaulila och en Laphroaig. Yes. Och vad ska vi säga mer? Cooper Choice är en serie från ett företag som heter Vintage Malt Whiskey Company. Oui. Och det är de som ligger i Glasgow. Och Cooper Choice, det är deras single cask-serie. Ja. Mm. Som brukar vara single cask och fatstyrka. Ja. Så en 11-årig från 2009, Kaulila, och en 15-årig Laphroaig. Ja. Den här bourbon. Ja, lagar bourbonfat och ett sherryfat, ett refill. Ja. Så det är 200 flöder ungefär på varje. Så. Ja, fast det står fel. Det står fel på etiketterna. Jaha, de ljuger alltså. Ja, men ja. Ja. Laphroaigen står att det är 210. Och det är det. Det är egentligen 198. Ja, du ser. De försvann några tullen där. Ja, och Kaulilan står det att det är 282, va? Mm. Och det är egentligen 289. Mm. De plockade några härifrån och dit. Ja, det var ju finurligt. Ja. Så att, ja, ja. Men, lite priser kanske då. Yes. Laphroaigen 1997 kronor. Yes. Kaulilan 898 kronor. Mm. Och 53%, 51%. Ja. Och av Laffen får vi till Sverige av alla dessa flaskor då 198. Det var ju nästan allihopa. Det är allihopa. Mm. Och vi får allihopa av Kaulilan också till Sverige. Så det är... Ja, det är skickat till Sverige. Hela de här, bägge de här faten skickas till Sverige. Coolt. Mm. Superhäftigt. Så de är väl... Ja, de är väl för symposen. Ja, häftigt. Men vi börjar med en Kaulila, va? Vi börjar med Kaulilan, ja. Rök på sherry. Fan, det är inte så jävla färgglorna. Men det brukar inte vara det, Kaulila. Fast jag tänker ändå ett sherryfat. Fast det är refill då, i och för sig. Ja. Det var ännu mindre färg på, men det hade jag förväntat mig också. Mm. Snarlika i sin rökighet. Mm. Det är lite mer björkbrasa tycker jag på Laffen. Ja, det är den. Det kan jag hålla med. Det är lite mer så. Men den doftar väldigt trevligt och väldigt rent och fräscht på något sätt. Ja, jag håller med dig. Det är ganska friskt på något sätt. Mm. Alltså, jag känner inte så här våld... Det är ju en i och för sig refill då, och... Ja, skärretonerna upplever jag inte så starka doftmässigt. Nej, nej, definitivt inte. Så det är ganska, det är ganska potent rökighet och... Mm. Jag kan vara glad över att det inte är så otroligt starka skärretoner. För en Kaulila ska få ha sin rökighet. I fred lite grann. Mm. Tycker inte det är så jävla mycket sherry smak eller? Nej, och jag säger det. Jag är glad för det. Mm. Så att det får vara en Kaulila. Och det är jag glad för. Mm. Men det är egentligen sällan man blir egentligen besviken på en Kaulila också. Ja, det är en grundtrygghet i dem. Ja. Alltså, absolut. Jag tycker att de brukar ha. Och det är ju, alltså, oberoende buteljering, alltså, det brukar ju alltid vara Kaulila. De kokar ju mest på ön, så jag menar. Ja, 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 men ju överlägset störst. På Isla. Jag tycker den var god. Ja, alltså jag kan inte säga, alltså priset 900 spänn. Ja. Ja. Men ska man då gå på en Laffe? Laphroaig. Mm. Nu ser man ju ändå skillnaden där. Kaulila, den är i och för sig, den är 4 år yngre. Men du får hosta upp mer än dubbla kostnaden för en Laffe. Mm.
Men det är en jävla skillnad. Det. Helvete. Du sa att det var bränd, att det var brasa. Ja, det var mer. Björkbrasa. Ja. Du, det här har de bränt däck och allt möjligt. Här är det bränt. Här har de bränt saker. Mm. Oj. Ja, det var något helt annat. Ja, det är mer brasa liksom i det här. Ja, det är det. Det är stor skillnad. Rejält mycket. Alltså det är mer kärvare rök liksom. Ja, den är svartare. Ja. Det är nästan så det är sotigt. Svart, ja. Rök. Ja, från en surbrasa, från en eldsvåda i ett hus. Liksom, där det bränner upp allting som finns. Den är riktigt kärv. Ja, den är redigt kärv. Det är den faktiskt. Ja, den var häftig. Det här var länge sedan jag smakade en virre som var så gravt eldsvåtsaktig i sin ton. Ja, jag säger så här då. Jag föredrar den här. Alla dagar i veckan. Fast den här är kul. Men den är grotesk. Den är jävligt rökig. Ja, det var. Ja, det var galet. Ja, ni som älskar rök och ni som tycker att ju mer rök, ju bättre. Den. Ja, ja. För det här är liksom... Det här är nog extremt. Det finns inget annat än rök i den här. Nej. Nej, alltså... Det finns inget annat. Nej, det får inte plats så mycket annat. Jag kommer ihåg... Det är häftigt alltså. Ja, för kommer du ihåg när det fanns en officiell 15-åring för Laffe? Den var ganska fruktig också. Den var ju helt fantastisk. Och hade man en droppa vatten så var det ju som att det var... Vart tog röken vägen? Ja. Men... Ja, den här var... Det var jävligt alltså. Den är liksom... Den underdriver röken på snoken. Ja, det gör det. Och sen bara så här... Ja, den är... Alltså, minst då när vi såg... vad heter hans... tysken som intervjuade också, som provade, som hade väl något spritföretag i Tyskland. Kommer han Löning eller Loning? Ja. Och han provade ju en ja, men det var ju en Octomore liksom. En Octomore, ja. Han fick något fel. Alltså det kan ni se faktiskt på YouTube. Ja. Finns det, vad heter han? Ernst Löning? Nej, jag kommer inte ihåg vad han hette. Ja, whiskey.com i alla fall heter deras sida. Horst Lyning, ja. Och så provar han en Octomore och så blir det bara... Whiskey.com. Alltså det här är i den klassen. Ja, alltså. Ja. Ja, alltså det här är Octomore-klass. Alltså, för man ska inte stirra sig blind på PPM. Det fick vi lära oss. Kommer ihåg den där Ultra Whiskey från Scotch Malt Whiskey Company? Det var väl en Bonnehaven, det tror jag. Ja, jag fann att det var en bonahabba, en rökig bunna. Ja. Och den var ju så här abnormt rökig. Ja. Men det har allt att göra, har ju att göra med faten och hur det liksom... Ja, och sen när de skär hjärtat. Ja. Och, alltså det är så mycket som kombinerar för fram hur röken... Alltså du kan ju ha ett rökigt liksom korn på 70 ppm och du märker det knappt. Nej. Beroende på hur du handskas med råspriten och lagringen. Så är det. Men i det här fallet så är det... Alltså det är inte rökigt utan det är bränt. Alltså ja. det är en eldsvåda och det har gått åt skogen liksom. Du står mitt i en skogsbrand. Ja, liksom. En skogsbrand. Ja. Du står där och bara försöker överleva liksom. Det var häftigt. Jag föredrar den. Måste jag säga. Ja. Ja, så är det väl. Ja, det var en häftig upplevelse. Ja, väldigt mycket rök. Och ändå sa du innan vi satt och började spela in att jag ser fram emot den här. Ja, 15-årig Laffe på Bourbon Fat. Ja. Ja, men det var ju kul också. Ja, det var jätteroligt. Men det, ja, och den levererade mer än utlovat liksom, känns det. Ja, det var en upplevelse kan jag säga. Så att, får ni ta in den här flaskan och ni är rökälskade och ajlälskade och laffälskade. Alltså, ni kommer inte bli besviken, det är inte det. Nej. Utan ni kommer få en annan sorts Laffe än vad ni är van. Ja, det tror jag faktiskt. Men ändå ganska häftig, måste jag säga. Ja.
Och älskar ni rök, och ju mer rök ju bättre, då där har ni en flarra för er. Absolut. Till nästa gång, slangy.